dags för ett till avsnitt för på Rollercoaster Tycoon. De tre första banorna har klarat. Nu så tänkte jag köra igång med antingen den eller den. För Evergreen Gardens, den ska man klara den banan på 4 år, vilket det tar ungefär 4 timmar. Det känner inte jag vill lägga ner tiden just nu på. Så då kommer det antingen bli den eller den, att vi kommer köra Diamond Heights istället. En rolig park som kommer mycket bra, tror jag. Så den ska vi köra. Sen så kommer vi ta den och sen kommer vi ta Cage World och Trinity Island. Och sen har vi Dinky Park som är en väldigt komplett, kompakt park, väldigt liten. Så kommer vi göra. Antingen Maze Hall också bra. Mill & Mines också. Aqua Park är bra. Nuffall Mountain också bra. Sen här. Sen är de här tre. De där fyra där är väldigt svåra. Och Big Pier också, ja. Och då bygger man allting i vattnet, så den är... Den är en väldigt liten park, men den också är super svår. Så... Någon som måste klara de andra först, så... Men det är väldigt svårt, där får man inte bygga ut trädgränsen eller... riva några träd alls. Det är en jäkligt utmanande park, så det kanske kommer ta lång tid och man kan börja bara om. Så, men där tar vi det tiden tar vi då. Nu kör vi Diamond Heights. Diamond Highlights. Då tar vi paus och sen så... Zoomar ut. Här har vi parken. Då börjar vi med... Vad vi tar den här har vi en bra kulle att jobba med liksom i början. En tågstation som går runt hela mappen. Eller en järnväg som går runt hela mappen. Det är bra. Sen har vi en logflum. En hyfsat stor junior coaster. Som en karusell och två rullerande bedömer. Samt den där är, kan man också tro att det är två stycken jobbar, men det är faktiskt en samma som går till två organisationer som twitchar här. Så är parken, har vi en ruskarna också. Så är det här vi... Så man kan ju försöka börja med att bygga runt själva den här dagen. Sen tycker man betagen om träbanor, så då kan man bygga träbanor runt det här stället här. Sen brukar jag bygga, vi ska bygga runt. Så är väl tanken. Så.
Så är tanken. Så låt oss försöka klara av det uppdraget. Vi ska höja uppdraget är att vi ska öka parkets värde på 20 000 till 3. Nu har vi parkvägen på 13 så den ska skjuta ut den upp. Så två plan, men jag tänker nog börja med att bygga en bränna pengar på en stålbana. Eller så bygger jag vi börjar med att bygga lite toalett och sånt först. Det är lika bra. Vårt sånt här. Träjäklar överallt. Ska vi trimma upp prisen också. Där. Ingen dryck har vi, det måste vi fixa. Då tar vi det först. Max. Kolla serviceintervallerna också. Ja, vi ska bygga om en bro och fördänga det svarta arn till det som kraschar. Samt en vita, så vi ska fixa bromsar där. Av kännedom så ska vi fixa det här, så vi pausar de här. Så. Så. Vi är klar. Så där.
Så där. En stålbana. Inte behöver bygga så himla högt. Samma. Tio. Tror du om den här bergbanan alltså? Det är för extrem.
vilka stålhärvar det här kan ju bli grymt. Klara över att vi kör bara ett tåg. Sen får vi se om vi behöver sätta sådana här kedjor upp. Den där kan bli en krispunkt och den där. Och den där är definitivt en krispunkt. Den där kommer man klara. Frågan är om man väntar ända upp. Sicken jäkla lucky. Sätter bara med ändå. En sån där. Där. Och ska fixa den där. Kör typ 10 spänn. Ja, nu fick vi drinks av. Perfekt. Du ska inte börja klippa gräs, så du... får mekanikans lite här, så...
Men då backar jag upp den där, det är bra. Så kanske tåget är inte bra. Tack för att få airtime där, den där jäkeln. Jag kan tycka om den här, det är bra. Så, nu skjuter vi sedan. Nu tar vi Little Rides Coaster. Nu finns det mat och nu ska jag sätta ut toaletter. Bör vi göra. Utan toaletter blir de skittjuriga. Tänk om Liseberg i Grönlund skulle ha toalett, det blir ett jäkla liv. Det ska vara så schysst att sänka priserna på de här två. Där kan jag höja till 3,50. Så. Det är så mycket toaletter liksom.
Alltid gör någon finjusteringarna på allt det där på alla jäkla. Blir stötsen på den här. Okej. Okay. Nasa är bra. Det är jäkligt lågt. Se vad vi kan bygga nu. Där rök den. Snart regn va? Det är bara molnigt så nu vart det sol.
Vi får typ bordkurser eller något nu snart. Här får vi ju perfekt. Den ska vara. Power Handyman. Det har satt på gratis eller? Ja. Bordkurser. Det blir en airtime med bullarna. För allt en träjäkel. Det är liksom alltid en träjäkel i vägen. Det är en stor träbana här. Det är läkaren kostat på. Thank you.
Hoppas det här fungerar. Jag ska upp till 16. Nu är det på 10. Vi ska finjustera den här sen. Vart är stor justering det här? Två vagnar kan vara lätt. Det här är jag orolig. Ja, det ser. Nu kommer kanske så. Så där. Det här hoppas vi på att ge lite cash. Den gasas jättemycket. Så det blir cash win liksom.
Simpler bäst. Så där. Så där. Var den här för? Jag glömde inte. Agarsson. Jäkla fegt där. Den här ska jag överköra. Det var så jäkla farlig. Den går ju lugnt den här ju. Jag tror inte varför den tjafsar. Jag vet inte varför besökarna tjafsar liksom, det är ju bara att köra. Så spök utav nu. Blockerar inte de väg där nu va? Ner. Så. Så. Thank you.
Där. Det är för snabbt. Det är bättre att fluga. Så ja. Vad får den här då? Har det gått skapet bra? Var det år 2 eller år 3? År 3. Det är gott om det går.
Vertical Coaster. Den går skapligt för. Det är bra det. Två stycken toppels, det är bra. Får vi toaletter vi behöver. Tack där. Läsk en pizza. Då servicen bättre med mekanikerna. Fjäs här.
Ska vi se. I alla fall framåt det här. Nu jobbar sig bort, för bort det där. Svårt, tror jag, jävel i vägen.
Hoppas han orkar den där. Vad är det som är vägen? Skulle kunna tänka den och sen så bygga en tunnel. Träjäklar. Om det här fungerar. Ah, kolla. Eventuellt får vi höja första backen lite. Vi börjar med ett tåg. Inte typ på Bördobbarn än Batman, men... Jag får duga. Verkar vara skön ändå. Nu börjar klara den där loopen med. Ja, det gör den. Perfekt. Perfekt, men det kan vara lite bromsar där inne. Så.
ska vi se. Den här bilden går ju bra ju. Missa en fläck. Bobsled, ja, det är tunt att få gammalning för den. Redan klart uppdraget liksom. Det behövs ju bara inte så mycket mer i den här parken. Tycker ni den är bra? $2.50. Åh jäklar, så har den populära blivit. Så där.
Ups, det där var inte bra. Vad misstag det där. Jag gick själv över. Jag har råkat av den. Det var en tillfällighet att det skulle hända förr eller senare där. Om jag säger många gånger, då kommer betyget bara sjunka ut det jag älskar. Det är inte bra. Hur med inte ska ske. Det är bra det där. Radebil ska jag behöva. Jag gillar inte den där, vi tar Pioneer. Jag ska inte sänkas. Var det så illa? Det svänger inte då.
Är det för det? En lite simpel än. Bästa araberna, ja. Det är en stor trä och sen så många andra ju. Se vad vi bör nu. Tycker om det är bra när för dyr. Varför sjunker betyget nu för? Se varför. Varför hon klagar. Måste ju varit det stökigt någonstans. Jag kan vara där. Det här är en jäkla dold plats. Jag är missnöjd att inte grejer finns. Jag får försöka fixa det så. Och försöka lösa problemet så. Och det är därför de klagar på inte grejer finns.
Sen har vi den där, vi ska ha pizza. Men så där, det blir väl likt någonting igen att ha. Jag tjänar 15 på det där. Jag har också en sönder. Nu har jag 10 minuter på er. Så där. Ska vi se vad vi behöver nu. Observation tower, där går det. Jag ska inte få någon mer person att drunkna. Det är inte bra. Sådär. Vad är det med toaletten i närheten liksom?
Så där. Vi kör lite filming. Där är karusellen. Som nu på plussidan, det är bra. Vill inte ha en rail. Jag går ner till 2 spänn. Det är half price inte du. Inte vad vi behöver mer alltså. Då ska vi ha radiobilar typ här. Någonting där kanske. Är mig till en skubbar. Mekaniker liksom.
Vad röjer där? Det känns som det går sönder jämnt alltså. Äntligen. Vadå? Ja, jag fixar sen där. Den är på G. Vart jäkla kört har jag fixat mekaniker.
det är för långt bort ju. Ja, så äntligen. Bra fattar inte hur det spelet är, alltså ta den där som längst bort, inte ta som närmt alltså. Inte underligt att spelet är på skogen liksom. Inget logiskt tänkande liksom. Det är ett bra område. Lite en klassisk pier liksom. Ett år till. Men då har vi redan klarat det. Vi har ju dubbelt mer än dubbelt så jävla mycket. Får bygga en bobbana, men jag vet inte vad jag ska bygga. Bobbarna är så himla tråkiga. Vi kan bygga en till trä ju. De är enkla att göra. Vandalism och hunger, ja. Jäklar.
Har de på att gå sönder nu? Nej. Tror du skulle öka farten så hoppar. Det har inte ens att göra. Ja, det här blir bra. Det här är en bra bana. A roller coaster in the way, men ja. Det är en jäkla snygg bana. Den där lite kort. Det kan inte hjälpas. Då ska vi se. Ser de klara dit?
Var det en bra? Är den där som är tricky också? Snyggt. Oj, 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 den där är ju bra. Så vilken jäkla superbana det här blir. En inspektör. Vart det bra det där? Vilken jäkla park det blir. Bra träbana där, bra inverter där. En accelererande. Så det är bra.
För den trasig, inte bra. Perfekt. Och vara kreativ. Så där. Jäklar så tökigt det där blev. Det är därför hon började klaga. Sopansvarig dit. Det är för de börjar klaga de här sakerna.
Så inget annat vi kan försöka göra, ska vi se. Med säkerhetsvakter. Vi ska fixa fritt fall också. Ups, helvete. Åh, nej, inte. Åh, typiskt. Gick det ut där då? Åh, så tråkigt. Två rött också, det var ju inte bra.
Jag fixar ju lämpligt. Jag klagar på att parken är för stor, men jag kan inte göra så jäkla mycket mer. Så där. Var är morgonen på bara? Han är helt galen eller klipper gräs. Jag skiter inte dem att de kan hitta ut. De låser själva. Så jag ska hjälpa er. Så. Hur kan de förvirra bort sig på det där stället? Då går rakt där. Det ska vara så svårt.
Jag bygger en egen shortcut alltså. Hatar att göra det, men... Jag måste jäkla knäppa. Whoops. Jag ska lösa det problemet. Kan man lugna sig lite grann? Så. De är köta, så. Jag hoppas vi röjer problemet. Tror att komma sig så, varsågod då. Så nu har de hittat texten. Bra. Så nu har de fixat det där. Tycker om den där är för dyr. Och nu behöver betyget sjunka igen. Och nu har jag inte byggt någonting på länge, men... Jag kunde parken duga som den är, men... Försöker lösa problemet. Nej. Vilseproblemet för jag gick och klarade sig i alla fall. Det har varit ju bra. Den här vart ju bra.
Kommer den här gå runt bort? Så den här lilla... Det är typ bara med allt för. Jag har stor plats här, kan jag försöka bygga något men inte vad. Så den vägen. Vi tar bort det trädet till att börja med. Se vad vi bygger här. Vi satsar på den här, jag gillar inte den här, men jaja. Någonting får bli.
Frågan är hur jag får till utgång och det, men du byggde för nära. Kanske blir bra ändå. Jag får lösa, vi testar. Vill du ska flyga ut? Sådär.
No. Kommer vart förklara den med råge 40 000. Jag tycker inte om den här färgen på. Och den ska vara gul. Så. Låt. Snart klar då. Och alla kampanjer på en gång. En kort zoom ut lite, se parken. Så där. Se hur parken ser ut här. Det är bra. Så då kör vi den, det var bra. Thank you.
Jag de måste sitta längst bak på en bra åktur. Fixar det där gästproblemet i alla fall, att de förvirrar bort sig, men nu har de en väg runt liksom. Behövdes den där genvägen? Tror det vi ju. Vad ska vara den då? En plats här eller? Ja, det var en jäkla, det var en röt då. Nu är frågan hur vi ska... Måste flytta på honom. Vi får flytta toaletten. Kom, nu kommer vi avsängd. Så. Det här problemet är fixat. Så där. Visst ska du komma på något. Så. Så nu är halva på oktober, så klar. Hey, and that's Bill Coulson. And 30. Oh,
mer såna. Men han verkar inte vara på rätt ställe. Det är bara om det väl händer. Så att säga. Är här bakom skiter sig. Fick du en till envark här ner? Kan man sluta klaga sen alltså? Kommer ta klara där. Jättesnyggt ju. Där! Under 8000 är bra. Så! Fick vi till det bra. En fin park ju. Så jag ska på återseende så hörs vi i nästa park. Då blir den andra som jag sa i början. Inte ögongranet på den andra så. Så det ska ta lite längre tid så. Så vi hörs i nästa video. Så. Så ni får ta det dock lugnt. Tack och hej.